Idag har jag varit på ett mycket spännande och intressant verksamhetsbesök. Jag har träffat specialist i urologi, Fred Helgesen, som driver sin mottagning sedan 2,5 år tillbaks på Kristinehamns före detta sjukhus på våning 9 i nyrenoverade lokaler. Där tar man emot ungefär 1500 patienter per år. Det här är en verksamhet som jag är väldigt stolt över att vi har. Det är nära vård för värmlänningarna, nära vård för kristinehamnare. Och jag hoppas verkligen att det här är en verksamhet som får möjlighet att få in fler intresserade läkare. Och då kanske specialister förhoppningsvis i urologi som är ett bristyrke i hela Sverige.